God morgon och varmt välkommen till en presentation av BT Consulting Groups första kvartal 2025. Jag heter Katarina Lundqvist och jobbar med kommunikation och IR här på BT, och jag kommer alldeles strax lämna över till Martin Stenström som är vår vd och koncernchef. Sen lite längre fram i programmet så får vi också träffa affärsområdeschef Anders Nilsson som kommer berätta om en av våra senaste satsningar. I slutet av programmet kommer vi precis som vanligt ha en liten frågestund där ni jättegärna kan mejla frågor till ir@bt.se eller så fyller ni det lilla formuläret som är här intill. Så återkommer vi lite längre fram i sändningen. Så med det Martin lämnar jag över till dig. Så. Tack så mycket. Martin Stenström heter jag, som Katarina berättade. Och jag vill först tacka för att ni är här och lyssnar på vår presentation av BTs första kvartal 2025. Jag börjar som jag brukar med att prata lite om vår kultur. BTs kultur är ju det som gör oss unika och det som håller ihop våra medarbetare och bolag. Denna gång vill jag lyfta kulturen som vi har bland våra ledare. Vi är stolta över att vi har en positiv prestationskultur. Med det menar vi att rätt personer ges ansvar och frihet att agera inom tydliga ramar med fokus på resultat och ansvarstagande. Så vår prestationskultur handlar om att ha rätt personer på rätt plats, skapa disciplin i tänkande och agerande och ge frihet inom ett tydligt ramverk. Detta är något jag är väldigt stolt över att vi har och fortsätter att utveckla, och det är ett av våra fundament för att bli Sveriges bästa konsultbolag. Låt oss nu gå till Q1-rapporten. Som en inledning vill jag säga, marknaden kan vi inte göra så mycket åt, den är fortsatt utmanande, men den kommer att vända. För 18 månader sedan sa vi att vi skulle gasa och bromsa samtidigt. Det har vi gjort. Vi kunde dock vara snabbare på bollen, får man erkänna. Men nu börjar vi se effekterna med 15% tillväxt och ett ökat EBITDA. Vi har förbättrat debiteringsgraden, genomfört förvärv av Webstep Sverige och Habberstad och haft en kraftigt sänkt moderbolagskostnad. Nu fortsätter vi att gasa och bromsa samtidigt. Vi kallar det Fit for Growth, som är offensiva åtgärder som kommer att stimulera tillväxt, och ett nytt kostnadsbesparingsprogram på 25 miljoner som jag kommer att berätta om mer senare. Ja, då highlights för kvartal 1. Den inleds med frågan om vi nu har nått vändpunkten. För tidigare säger jag säkert tycker jag, men mycket tyder på att vi nu går mot en bättre lönsamhet och mer tillväxt. Men vi får se hur det går framöver. Vi växer med 15%. Och om vi räknar bort förvärv landar vi på 3,9%. EBITDA landar på 24 miljoner, vilket är 7,4%, som är belastat av mindre engångskostnader på 3,4 miljoner. Justerat för det landar vi på 8,5. Genomsnitt antal anställda har ökat till 975, drivet av Polen och våra förvärv. Debiteringsgraden hamnar inklusive Polen på 84,3, och tittar vi enbart på Sverige 81%, vilket är en förbättring med 2,6 enheter. Men den behöver förbättras ytterligare. Det är fortfarande en osäker marknad, och som svar på det har vi lanserat programmet Fit for Growth, vilket jag kommer att prata mer om senare i presentationen. Det innebär att vi kombinerar fokus på tillväxt med ett nytt besparingsprogram som förväntas ge årliga besparingar 25 miljoner. Ja, den här bilden har jag redan berättat det viktigaste, men lite repetition skadar väl inte. Vi har 15% tillväxt tack vare Polen och förvärven, och glädjande har de flesta tal i den här sammanställningen en positiv utveckling. Vi har en förbättrad lönsamhet primärt tack vare bättre debiteringsgrad och lägre kostnader. Förvärvet av Habberstad är med i siffrorna från och med mars, och vi kommer nu börja rapportera per land för att öka transparensen. Och då vårt största segment Sverige. Om vi tittar på vårt största segment Sverige så har vi ett negativ tillväxt beroende på färre antal konsulter med en högre debiteringsgrad och lägre OH-kost ökar lönsamheten. Omsättningen faller med 13% till 272 miljoner, men EBITDA ökar till 12,4 miljoner eller i procent 4,5. Siffrorna inkluderar förvärvet av Webstep Proforma i Q1 2024 för att möjliggöra jämförelser. Kostnadsreduktioner i moderbolag och dotterbolag bidrar till förbättrad marginal. Sen har vi då ökade overheadskostnader i procent i vissa dotterbolag. Så Fit for Growth är svar på denna kostgruppsituation. Mer om det senare i presentation. Polen, som ju har haft en stark utveckling de senaste kvartalen, fortsätter starkt. 3,2% tillväxt i lokal valuta och omräknat till svenska kronor 6% tillväxt. En EBITDA på 14%, vilket är något bättre än motsvarande kvartal 2024. Övrigt som hänt under kvartalet, i Polen har vi startat upp ett nytt bolag som heter BT Cybersecurity som jobbar inom säkerhetsområdet.
Och de har tagit många nya kunduppdrag, inklusive en ny kund i Schweiz. Och nu en kort uppdatering av Webstep-förvärvet. Vi kan ju konstatera att det utvecklas i enlighet med vår plan efter köpet i somras. 3 nya bolag har bildats, B3Link, B3 Beyond och B3 Engage. Dessa har kopplats samman med relevanta enheter från B3, inklusive Umeå-teamet som nu är en del av B3 Vibe. Alla engångskostnader har tagits och overheadkostnader har minskat med 16 miljoner på årsbasis. Personalomsättningen har legat i linje med B3 Sverige i övrigt och är något bättre än vårt base case vi hade vid beslutet av förvärvet av Webstep. Den finansiella resultatet är i nivå med övriga bolag inom affärsenheten. Så det går enligt plan. Ja, debiteringsgraden då. Denna bild visar vad som det är skillnaden i intäkter mellan Q1 25 och Q1 24. Tillväxten på 15% beror till största delen av en positiv effekt av konsolideringen av B3 Polen, förvärvet av Webstep och Haberstad. Störst negativa effekt har vi av minskade FTR. Minskningen av konsulter beror mest på att vi rekryterat mindre i en svårare marknad. Denna negativa effekt kommer gradvis att minska under 2025. Nu kommer vi till debiteringsgraden. Vi fortsätter att förbättra debiteringsgraden, men den är fortfarande inte bra nog. Vi har en bra bit kvar. Skillnaden mellan kvartalen fortsätter att öka, plus 2,6% om vi jämför exklusive Polen. Debiteringsgraden i Q1 i Sverige 81%. Koncernen inklusive Polen 84,3%. Sen ser vi då ett mönster av att i början av Q1 ser vi en inbromsning på grund av uppstart av nya uppdrag. Detta är återkommande mönster i första kvartalet som vi ser bakåt också. Så även detta år. Och sen som sagt då, debiteringsgraden är vi fortfarande inte nöjda med. Lite grann på affärssidan, vad som hänt under Q1. Vi har blivit godkänd leverantör i Region Stockholms nya upphandlingssystem för IT-konsulter. Vi har fått ett nytt ramavtal med CGM som är en stor leverantör av IT-tjänster till vården. Vi har förlängt vårt avtal med Sandvik Coromant. Vi har fått ett nytt uppdrag för en stor svensk bank. Flera uppdrag på Hitachi Energy och försvarssektorn. Fått fortsatt förtroende hos nya kunder för lösningar baserade på SiteVision som gett flera nya affärer. Vi har utökat samarbete med Integritetsskyddsmyndigheten och vi utforskar AI-drivet värdeskapande. Som exempel på det så gör vi det tillsammans med Calvin Green, bland annat. Och här kommer då en uppdatering av vår kapitalsituation. Den visar ju att vår framtida earnout-åtagande är nu på en lägre nivå än tidigare. I Q3 23 berättade vi om att vi hade 173 miljoner i framtida earnout som förväntas skulle betalas ut i 2025. Nu är situationen att vi har förväntade earnouts under 25 till 27 på 22 miljoner. Andra finansiella händelser som har hänt och kommer att hända är att under Q3 24 satte vi en obligation på 200 miljoner och vi utökar den nu då i Q1 med 50 miljoner. Vi har kvar att betala 25,5 miljoner till Webstep i Q2 och i Q2 har vi också 11 miljoner till en delbetalning för B3 Polen. Men vi har fortsatt kapacitet för till exempelvis bolt-on-förvärv. Och nu ska vi då prata lite grann om det här programmet Fit for Growth som nu lanserar nu som ska klara att öka tillväxt och lönsamhet. Det viktigaste i Fit for Growth är att vi investerar i offensiva satsningar. Jag kommer att gå igenom det lite mer i detalj senare. Men vi etablerar ett leveransbolag i Norge för att komplettera Haberstad. Vi skapar större enheter. Dev Stockholm som vi nämner lite senare är ett exempel på det. Vi utökar närvaron i Polen med, som jag sa tidigare, dess cybersecurity startup. Vi har byggt en stabil grund för framtida förvärv genom att utöka obligationen. Och ytterligare initiativ förväntas lanseras under året och då tror vi att det kommer att bli branschrelaterade. Som vi har kommunicerat tidigare så är våra bolag på olika marknader och på det sättet utvecklas de olika. Många av våra bolag har problem med sin tillväxt och Fit for Growth är på väg framåt för att lösa detta. Vi går mot en struktur med större och färre organisatoriska enheter. Den tidigare modellen med plus 25 dotterbolag har inte klarat sig att anpassa i sämre sidor. Genom att bolagen jobbar i kluster, samarbetar i kluster kan vi behålla det lilla bolagets närhet till sina anställda och ändå få till effektiviteten inom sälj, ledning och administration som ett större bolag har. Det tycker vi är det bästa av båda världarna.
Vi siktar mot organisatoriska enheter som har mellan 50 och 100 konsulter. Fit for Growth-program stöder tillväxt och samtidigt som vi minskar kostnader. Och nu ska vi då få lite mer insikt i hur ett sånt här större organisatoriskt enhet är. Så nu välkomnar jag upp Anders Nilsson, affärsområdeschef, som berättar mer om Dev Stockholm. Tack så mycket Martin. Ja, kul att vara här. Och som Martin och Katarina sa, Anders Nilsson heter jag, affärsområdeschef för vårat område inom systemutveckling egentligen då, kallat Digital Experience and Solutions. Dev Stockholm eller Systemutveckling Stockholm som vi har valt att kalla det är ju ett initiativ som vi gör där vi liksom samarbetar i en enhet mellan 5 stycken helägda bolag. Den här enheten blir då liksom strax över där Martin sa, vi blir i dagsläget ungefär 120 konsulter i enheten. Täcker en ganska liksom bred bit av det som våra kunder efterfrågar inom systemutveckling. Vi har ju redan jobbat tillsammans tidigare, men genom att vi är relativt små bolag, några bolag är kanske uppåt 40 personer och något bolag 10 personer liksom, så blir det ju så att en vd måste vara bra på allt i ett sådant bolag. När vi jobbar mer tillsammans i den här enheten så kommer vi kunna göra att personer kan jobba mer med det de är bra på och tycker det är kul. Så då kommer det leda till en effektivitetshöjning på rätt så många procent tror vi med egentligen samma bemanning då. Så det är väl liksom anledningen till roligare på jobbet och mer effektivt för våra kunder och för våra anställda då. Tittar vi lite grann på de bolagen som ingår så är det då B3 Mobile, B3 CodeWrite, B3 Link, B3 Innovation och B3 Init. Så det är de 5 helägda bolagen som ingår i den här enheten som tillsammans med mig då, jag kommer jobba mer operativt i det här än vad jag kanske har gjort tidigare som affärsområdeschef, och vi täcker egentligen Stockholm och Uppsala då, som vi ser egentligen som kanske en region då, där man från Stockholm kan ta uppdrag i Uppsala och vice versa. Vi har också kompetensmässigt kompetenser inom AI, backend som är ett hett område skulle jag säga som växer redan i Stockholm, mobilutveckling, cybersecurity och DevOps. Och för att ta något exempel liksom på vad vi gör inom den här enheten så har vi jobbat mycket med en computer vision lösning inom AI då för en stor svensk myndighet då som har en massa infrastruktur som behöver besiktigas hela tiden liksom. Så då har vi monterat den typen av lösningar på deras fordon och sen så sker det hela tiden en avsyning av den här verksamheten. Någonting som har funkat jättebra och som vi hoppas kunna göra mer av framåt. Så då lämnar jag över till Martin igen då. Tack så mycket. Tack. Då ska vi ta och gå vidare till Norge. Det är ju vårt senaste förvärv här och jättekul att vara i ett nytt land. Och här händer det ju jättemycket på kort tid. Vi vill ju stötta Habberstad i att fortsätta vara ett ledande varumärke i Norge. Vi startar därför ett leveransbolag i Norge för att skapa tillväxtmöjligheter för koncernen. Flera av våra svenska dotterbolagen ser ju en stark potential på den norska marknaden och genom etablering av detta bolag kan vi leverera tjänster både genom det svenska dotterbolaget och genom lokalt anställda konsulter. Initiativet är kostnadseffektivt, har låg risk och rymmer många möjligheter. Vi kan också berätta om att Habberstad stärker och utvecklar försvarsverksamheten. Habberstad har flera viktiga kunder och ramavtal inom området och nu har Habberstad lyckats knyta till sig Sigurd Heier som har lång erfarenhet av att jobba inom försvaret och väldigt stort nätverk. Detta kommer förstärka Habberstad och B3 med strategisk kompetens i ett väldigt intressant sektor, försvaret. Ett annat viktigt område för Habberstad är rekryteringsverksamheten. Här pågår rekrytering av strategiska nyckelpersoner för att stärka området ytterligare. Vi kan använda Habberstads starka varumärke för att få en ännu starkare position. Och vi har också glädjen att berätta om att Habberstad har fått ett ramavtal med Stortinget runt rekrytering. Så här händer det väldigt mycket på kort tid som sagt. Det blir kul att följa. Vi fortsätter utomlands. Då går vi vidare till B3 Polen där vi har en stabil grund för fortsatt expansion. Vi har ju som ni har hört tidigare haft en väldigt stark tillväxt sedan starten 2018, så även detta kvartal. Den polska marknaden presterar för nuvarande bättre än den svenska och vi har en mycket konkurrenskraftig affärsmodell. B3 Polens internationella kunder ökar.
I det här kvartalet är det 31% av intäkterna mot 28% 2024. Vi har ett nytt partnerskap med en schweizisk leverantör av molnbaserade lösningar för globala företag, helt ny kund. B3 har valts ut som preferred leverantör till en ledande global tillverkare av hushållsapparater och vunnit första affären inom data science där. Dessutom har vi utökat uppdrag hos ett stort europeiskt logistik- och paketleveransföretag. Och vi har leverans av AI-lösningar som inletts för ett ledande polskt läkemedelsföretag. B3 Cybersecurity, ett nytt startupplag i Polen då, som erbjuder heltäckande skydd mot digitala hot. Bolaget leds av supersäkerhetsexperten Jan Kostra, som tidigare var Cyber Security Director vid polska justitieministeriet och varit med och byggt upp polska statens cyber defense. Och slutligen då i Fit for Growth-diskussionen, här har vi då den kostnadsdelen av det hela. Vi anpassar ju vår organisation till den situationen av lägre intäkter i Sverige som vi har och lanserar därför ett nytt kostnadsprogram. Den årliga besparingen kommer att bli 25 miljoner, vilket behövs för att anpassa oss till de lägre intäkterna som vi har, som är lite lägre än förväntat i Sverige. Programmet kommer att ha full effekt i Q4 2026. Programmet omfattar inte tidigare hedge-program eller synergier från förvärv som vi har nämnt tidigare. Det här kommer primärt göra med att vi arbetar smartare genom att dela resurser, vilket leder till en mer effektiv overhead-struktur, väldigt mycket genom den här typen av samarbete som vi pratade om i Dev Stockholm. Förändringar har redan påbörjats, mycket redan gjort. Som ni ser av grafen kommer vi alla beslut vara klara i Q4 25 och sen kommer det vara en viss harvest period efteråt där vi tar hem de här vinsterna eller lägre kostnader. Så det här kommer att gå bra. Ja, för att summera denna presentation och BT:s första kvartal 25 då. Vi har ett kvartal med 15% tillväxt och EBITDA som steg till 7,4%. Polen, Webstep och Habberstad är nu fullt med ombord i koncernen. Som jag sa inledningsvis, marknaden kan vi inte göra så mycket åt. Den är fortsatt utmanande, men det kommer ju att vända. Och för 18 månader sedan sa vi att vi skulle börja gasa och bromsa samtidigt. Det har vi nu gjort. Vi börjar se effekterna med 15% tillväxt och ökat EBITDA. Vi har genomfört vårt kostnadsprogram med ett fokus på moderbolaget, förbättrat debiteringsgraden och gjort förvärv bland annat. Vi kommer nu fortsätta gasa och bromsa, det som vi kallar Fit for Growth. Det består att vi successivt går mot större enheter och vi fortsätter utöka säljaktiviteter. Vi förväntar oss att debiteringsgraden förbättras ytterligare. Vi satsar ännu mer i Polen på våra M&As och lanserar ett nytt kostnadsbesparingsprogram för 25 miljoner. Det var allt från mig, så nu kan vi då gå över till frågor kanske. Ja, tack till er som har skickat in frågor. Det går fortsatt bra självklart att skicka mejlfrågor till ir@bt.se eller så har ni formuläret här intill. Men vi tittar på det som kommit in hittills. Nu har du pratat lite om marknaden, Martin. Men första frågan var, hur tycker du att 2025 har startat? Bortsett från en orolig omvärld. Är det liksom bättre nu än vad det var förra året eller någon signal? Ja, vi kan ha många svar på den här frågan. Bättre än förra året, men inte så bra som vi trodde i höst när vi såg framåt detta kvartalet. Så det är lite besvikelse att jag går fortfarande lite trögare, men det är absolut på väg till en bättre marknad. Den andra frågan var kopplat då till att B3 tappar i Sverige, trots att vi växer hela koncernen. Hur ska B3 vända den här negativa utvecklingen i Sverige? Ja, och det är ju väldigt mycket det här Fit for Growth-programmet tror jag. Vi ser att vi kan bli bättre på att jobba ut på marknaden genom att effektivisera våra verksamhet, genom att samarbeta mer mellan bolagen. De här tillväxtinitiativen vi tar kommer hjälpa oss. Och vi behöver nu då ta nya steg och börja nettorekrytera igen. Det är den stora utmaningen för oss. Se här alla frågor som kommit in. Ja, det var en fråga också kopplat till dig Anders som pratade om systemutveckling i Stockholm. Tidigare har man ju pratat om att det var ett stort överskott av systemutvecklare på marknaden. Hur ser det ut nu och vad bedömer du framåt? Men vi ser väl fortfarande att det finns ett överskott i marknaden. Det är stor konkurrens på de förfrågningar som kommer ut. Däremot tycker vi nog att det är fler förfrågningar i flödet nu. Och att det framförallt är fler förfrågningar i Stockholm då. Det har ju kanske varit ett område som har varit mer problematiskt under den här lågkonjunkturen än under tidigare lågkonjunkturer. Så att jag tycker att ökningen har nog varit större i Stockholm än i övriga landet hittills. Liksom så.
Sen är vi inte tillbaka på liksom siffror där vi var 2022 kanske. Eller det är vi inte alls. Nej. Men, Ja, sen har vi pratat lite om förvärv idag. Webstep och Habberstad. Finns det planer på flera förvärv framåt? Alltså vi har ju resurser för att, det sa vi på kapitalsliden då, att vi har pengar för att göra förvärv. Och vi tittar ju på det som finns. Inget som är konkret just här nu, men absolut, vi tar gärna de dialogerna och kan ju komma att det blir så. Men ingenting som är aktuellt just nu. Skulle det kunna vara aktuellt att etablera sig i flera länder framåt? Det tror jag absolut. Så jag tror dock att det är nog lite längre. Det är nog inte det här året. Det skulle jag inte tro. Och sen en fråga lite kopplad till branscher. Är det någon bransch man kan se går sämre, bättre? Är det någon bransch som vet jag har särskilt fokus på framåt? Alltså vi fortsätter satsa på våra branscher och vi tror väldigt mycket på det. Vi har ju bank och finans och försäkring. Där är bilden lite olika. En del banker gasar, en del banker bromsar. Men som helhet absolut ett tillväxtområde för oss. Hälsosektorn tror vi väldigt mycket på. Där har vi ju starka bolag som jobbar inom det området. Och sen har vi ju då medlemsföretag som också är en lite mindre bransch men vi är väldigt starka på. Sen tror vi ju, och som alla andra då, att försvarsindustrin primärt för oss är ju någonstans där vi ser att det finns en tillväxt. Det finns en stor efterfrågan på våra försvarsbolag i Sverige. Och där kommer ju vi att också komma in. Har kommit in med att satsa mera. Nu pratar ni lite om det här med större enheter. Det var också en fråga som kom in. Planeras det för flera större enheter så som Systemutveckling Stockholm? Ja, alltså vi har Systemutveckling Stockholm går lite grann i bräschen, men vi har flera andra som är i ungefär samma fas. Och ska vi säga att det här bygger ju väldigt mycket på att bolagen själva ser nyttan av att samarbeta. Så det är drivet. Vi gör det där det passar. Men vi kommer absolut att se flera sådana konstellationer under året. Ska jag ta sista kollen för att se om det har kommit in någon sista fråga? Ja, det hade det. Vilken roll spelar förvärvet av Habberstad i BT:s långsiktiga strategi för den nordiska marknaden? Ja, den är ju jätteviktig. För det är klart att det är först då vi blir på den nordiska marknaden. Vi tar steget utanför Sverige. Jag tror att Habberstad kommer att vara en fundament för att bygga många nya verksamheter i Norge. Och vi får också lite mer annan inriktning med deras managementprofil då. Så den är jätteviktig. Och sen får vi väl se vilket land som kommer härnäst. Något av de nordiska länderna får vi väl tro. Men som sagt, jag tror det ska vi nog se till att det här blir bra innan vi just på Danmark eller Finland. Det var faktiskt en följdfråga också. Hur ser ni på möjligheten att växa vidare organiskt i Norge efter etableringen där? Ja, det tror vi väldigt mycket på. Det är mycket av de aktiviteterna vi gör nu är ju just det här att starta upp det här leveransbolaget. Vi kanske inte berättar tillräckligt mycket om hur viktigt det är. För det gör ju att nu kan alla våra dotterbolag som vill anställa konsulter i Norge kan enkelt göra det. För det finns en färdig infrastruktur. Det är bara att säga att här finns det. Du får lön, du får allting fixat. Det kan annars vara ganska komplicerat, har vi i min erfarenhet i Norge. Så det här tror jag kommer att skapa väldigt stora möjligheter. Vad bra, med det har vi täckt upp det som har kommit in hittills, men ni är såklart jättevarmt välkomna att fortsätta ställa frågor att mejla till ir@bt.se. Så med det är det dags att runda av dagens sändning. Ja. Tack så jättemycket för att ni var med och lyssnade på det här. Och jag ser fram emot nästa kvartal. Hoppas vi har roliga nyheter att berätta ändå. Till dess, ha det så bra. Tack. Tack. Hej då.